Hejsan, vi har precis haft ett lunchseminarium här i Norrköping om hur facken bidrar till bättre arbetsvillkor i världen. Och Veronica, varför jobbar facken internationellt egentligen? Det är ju väldigt viktigt att upprätthålla arbetsvillkor runt om i världen, att förbättra dem. Och fackligt utvecklingsarbete är ett sätt där vi, eftersom vi är så många, vi finns runt om i hela världen och har en kapacitet och liksom olika vägar för att påverka, så kan vi göra det på ett väldigt bra sätt. Och om vi vill ha bra arbetsvillkor här så är det ju också rimligt att man verkar för att andra ska ha bra arbetsvillkor. Så att de två sakerna, att det är det vi har bra strukturer och bra sätt för att påverka, och liksom arbetsvillkor och fackliga rättigheter är en del av de mänskliga rättigheterna som vi ju alla har ett ansvar att stärka och försvara. Och hur bidrar alltså ens medlemskap i facket till det här arbetet, Annelie Goberud? Bara det att man är medlem i facket och också inspirerar andra till medlemskap tycker jag är en sak. Men genom olika nätverk, diskussioner på arbetsplatsen, man kan påverka arbetsvillkoren i smått som stort på olika nivåer. Det tycker jag är jätteviktigt, och att man har en hjärtefråga och tar den vidare och diskuterar med andra. Det blir ett starkt påverkansarbete. Är det några sätt man kan bidra på? Jag tycker man alltid ska efterfråga schyssta arbetsvillkor, både för sig själv och för andra. Alltså när du köper produkter, när det gäller offentlig upphandling, när det gäller olika val som din arbetsgivare gör. Alltså efterfråga schyssta arbetsvillkor, och sen sprida kunskap om hur det ser ut runt om i världen. Vad kan jag göra för att påverka, för att bidra? Skaffa dig liksom berättelser som gör att du får ett engagemang. Så att de två delarna är nog ett par sätt att engagera sig. Och vill du ha mer kunskap så finns det massa mer kunskap på Union till Unions hemsida. Tack, hej!